utan att bli. Så tittar du, alla som tittar över mig som blir en dödsdöm. 15 man. Var det någon som kläckte och är orolig nu med er? Då tittade han upp och så sa han, det är fan i mig. Jag drog han täcket över huvudet. Hur har det gått för våra ungdomar? Han ligger där i 4 eller 5 eller något sånt. Kjell.